Hej och välkomna till Sydnytt. Ett av Karlskronas populäraste radhusområden har så allvarliga konstruktionsfel att samtliga hus nu måste byggas om. Det handlar om Västerudd mitt i centrala Karlskrona där Skanska som byggt husen nu åker på en mångmiljonsmäll. Det är de här 31 radhusen mitt i Karlskrona som har så stora fel i konstruktionen att byggföretaget Skanska nu beslutat sig för att bygga om allihopa. Vid ett möte med fastighetsägarna för en tid sedan fick de besked om att samtliga fasader ska rivas ner och att plåtreglar och isolering ska göras om. Det är en byggmetod som har varit branschstandard länge, inte längre. Men, och det är egentligen inget fel i den i sig, men den här gången så var utförandet inte riktigt 100%, vilket gjorde att det kom in fukt kring fönster eller genomfästningar och så vidare. Ja, vad det kommer att kosta Skanska att åtgärda de här felen vill man inte prata om idag. Men enligt av Sveriges Television och Blekinge Nytt Erfor så kommer det att röra sig om cirka 800 000 kronor per fastighet. Alltså nära nog 25 miljoner kronor. Radhusägarna på Västerudd, där husen kostat mellan 2,7 och 3,4 miljoner kronor, vill idag inte kommentera uppgörelsen med Skanska. Men samfällighetens ordförande säger till Sveriges Television att man är nöjd med de åtgärder Skanska nu vidtar för att rätta till byggfelen. För Skanska kan det här vara början på en kedjereaktion där fastigheter runt om i landet med samma konstruktion kan ha eller få samma problem som de här. Och enligt uppgifter har byggbolaget avsatt 1 miljard svenska kronor för att klara av problemen här och i övriga Sverige. Vi har liknande problematik vid en handfull projekt runt om i Sverige. Och de här projekten kan ju vara olika stora, det kan vara olika många hus. Och jag har ingen siffra på det tyvärr.